Hallå, ursäkta för allt krångel här. Ja, nej, men det är lugnt. Då ska vi se, vad har du för frågor till mig? Ja, men jag skulle börja med att berätta bakgrunden så du vet lite grann vad det är vi har gjort. Min kollega har låtit transkribera allt från Riks, alla sändningar från Riks. Det är 852 timmar tror jag sammanlagt. Sen han matar in det i ChatGPT, som har fått kategorisera ämnen som jag tror att det blev till slut 10 000 olika ämnen som man har kommit fram till att det har pratats om. Listat de här ämnena, viktat hur man pratar om de olika ämnena och sådär. Jag kan väl berätta lite grann om resultatet. Så jag intervjuade Dick Eriksson tidigare idag om det här. Lite grann om vad det är man diskuterar och hur. Men det är mycket, Socialdemokraterna var det som absolut mest diskuterade ämnet. Daget över alla. Näst var Sverigedemokraterna. Det här är ju ändå en kontrollerad kanal, åtminstone ägd. Och så att att det är negativt om Socialdemokraterna och kanske de värdeorden som ChatGPT har kopplat till de diskussionerna är hycklare, maktgalna, manipulerande och inkonsekventa när de har räknat samman hur det har beskrivits mest i någon form av bolldiagram. Har ni kollat då, det här var ju jätteintressant ju, har ni kollat... Ja. Är det bara rubriker eller har ni liksom gått igenom allt som sägs i alla klipp? Alltså vi har transkriberat alla klipp. Oj, vilket jobb! Ja, fast det är ju... Det är mycket görs ju då med datorhjälp. Ja. Men okej, då har ni kommit fram till att de... Det är mest de diskuterade ämnet är Socialdemokraterna och de... De har ju förstås de nyckelorden då. Sverigedemokraterna är mest diskuterat. Så där är det med de beskrivs som inflytelserika, kritiska, kontroversiella. Det negativa ordet är felaktigt framställda i hur man diskuterar Sverigedemokraterna. Okej. Och vad har du för frågor till mig då? Eller vad är nyhetsvärdet? Ja, nyhetsvärdet till dig är ju alltså... Så du är ju intressant för att du är inte tillhör inte Sverigedemokraterna. Nej. På det här sättet som andra av dem är mer, de som är frekvent medverkande gör. Men jag undrar bara nyhetsvärdet i liksom det AI kommer fram till. För det är väl lite att sparka in en öppen dörr att en media som är ägd av SD kommer framställa SD ganska positiv dager och SDs motståndare i en mer negativ dager. Det är väl inte så konstigt kanske, eller? Nej. Men vad är det stora här? Vad är skopet liksom? Det är väl att det inte har gjorts. Det har inte gjorts? Nej, okej. Okay. Nej, det är väl ändå... Alltså det, okej, okay, så det är mer det rent, vad ska man säga... Det rent tekniska ni tycker det är coolt att typ så här, ni har gjort det här med en AI typ, och det är lite tekniken som är nyheten snarare än innehållet. Nej, det skulle jag inte säga. Nej. Vad är nyheten då? Eller vad är grejen? Ja, alltså vi kommer ju presentera granskningen, så kommer vi presentera den mest diskuterade politiken till exempel är ju Annie Lööf. Förstås inte i särskilt god dag presenteras inte hon. Nej, vad tycker ni på Aftonbladet om det då? Jag får reda på vad jag tycker om det. Ja, eller ni på Aftonbladet. Jag tänkte ni på Aftonbladet, hur ni... Har ni gjort det här på... Ni har inte testat att göra det här på er själva då? Nej, jag skulle inte tro att vi har gjort det än. Nej, det där är ju forskning som bedrivs hela tiden av medieforskare. Är det forskning eller är det din kollega som har gjort? För du sa väl att det var ni på Aftonbladet som har kört allt material via ChatGPT eller vad det heter, den här AI:n.
Och sen så har ni kommit fram till att... Ja, men jag försöker bara förklara här när du säger att om vi gjort det på oss själva. Mm. Till exempel i varje valrörelse och sånt så gör ju medieforskare... Ja, men har ni, alltså min fråga är ju så här, för ni har gjort det på Riks nu och så har ni någon nyhet om att Riks typ som ägs av SD inte typ så här drevar mot SD kanske i samma utsträckning som andra medier kanske gör, och att de kanske bevakar nyheter på ett annat sätt, eller att man har, jag är ju inte ens nyhetsanker eller så, jag är ju bara opinionsbildare liksom, och jag kör ju mitt race så, men jag bara tänkte om ni själva hade tänkt att göra det på Aftonbladet eller om det bara är Riks ni ska göra det här på. Jag vet faktiskt inte vad som planen är framåt, jag vet bara att vi har gjort det här nu, men du har inte sett själva publiceringen. Nej, det skulle vara jättekul att se. Och jag skulle också vilja veta hur ni har gjort det i detalj. För om inte ni vill göra det här på er själva så vill jag jättegärna göra det. Alltså jag skulle också jättegärna vilja titta på hur Aftonbladet har jobbat. För då skulle man kunna mata in en massa material från era artiklar till exempel i en AI och se hur beskriver ni olika samhällsfenomen? Självklart, vi har ju använt öppna källor. Ja. Så det hade ju varit intressant att titta på. Det kan ju vem som helst göra. Ja. Men frågan är ju så här. Men okej, ja. För det hade ju jättegärna velat titta. Men då, så ni kan då dela med er av själva liksom tekniken, hur ni har gjort typ. Ja, det kommer presenteras, exakt. Det kommer presenteras, exakt. Så man liksom kan kopiera förfarandet så. Ish. Som sagt, jag har inte gjort den själv. Det är en kollega som har gjort själv. Ja. Så jag var inte med i hur han gjorde det. Men jag vet att i publiceringen så beskrivs det exakt det. Men jag tänkte fråga dig. För du, som sagt, du tillhör ju då Örebropartiet. Och jag undrar... Örebropartiet, ja, jag är partiledare för Örebropartiet, precis. Ja, precis. Jag tänkte börja med att fråga egentligen vad det var som gjorde att du valde att tacka ja eller varför du medverkar på Riks... Ja, som en regelbundet återkommande. Ja, jag har ju fått en plattform där. Och de här grejerna man får säga i Riks, alltså det är ju en... jag behöver ju nå ut. Och i mitt program så pratar jag om de ämnen som jag tycker är relevanta. Utifrån, alltså utan den här typen av... ja, men självcensur eller den här typen av liksom ton som man har i det politiskt korrekta och de liksom av eliten accepterade medierna. Så att det är en skitbra plattform att nå ut, och de vill ju ha någon som kunde köra på det som jag kör på. De har ju sett klipp på mig från kommunfullmäktige och sånt där. Allting där ligger ju ute på YouTube och så det rekommenderar jag ju alla att titta på, och speciellt mitt program så får man ju se vad det är för innehåll. Så det är ju, jag fick en plattform. Men du, det är inte som att bara för att du har medverkat på den plattformen, att du tycker att du på något vis också representerar då samtidigt Sverigedemokraterna. Det vill jag inte göra. Eller jag är inte med i SD. Och jag har ingen ambition att gå med i SD. Jag håller med dem i flera frågor och sen håller jag inte med dem i andra frågor. Och det är väl det där som är lite syntaxerror för folk när de ska beskriva mig. Ena veckan så beskrivs jag som till höger om Mussolini och andra veckan så är jag till vänster om Josef Stalin. Och jag kanske är någonstans där mitt emellan. Men det är så här, det beror ju på om jag pratar om att vi ska införa avgiftsfri tandvård för jag tycker att det är problem att det är en klassfråga, eller om jag pratar om, vad kan det mer vara? Ja, men kriminalitet eller invandring typ. Och jag tycker att det finns ett stort tomrum i svensk politik som ett parti som Örebropartiet skulle kunna fylla. Och man kan ju titta lokalt också på hur vi... jag menar, jag är ju inte med i SD och jag vill absolut inte gå med i SD. Jag har mitt parti och jag kör min grej. Jo, men precis. Men det är ändå en kanal som är sammanknutet med ett parti. Var det ändå, hade du tveksamheter inför? Eller hur? Nej. Varför skulle jag det? Jag får ju en plattform. Det är skitbra för mig. Jo, men precis. Men det är en plattform som ändå ägs av ett politiskt parti. Jo, varför skulle... Jag förstår inte varför skulle det vara ett problem. Det är så här, jag pratar ju med dig. Jag menar, ni ägs väl indirekt av Socialdemokraterna typ via LO. Alltså det är så här... legitimerar jag Socialdemokraterna då när jag pratar? Alltså det... jag vet inte hur långt man ska dra det där, men jag tycker... De erbjuder mig en plattform och det är klart att jag... det är väldigt bra för mig och för Örebropartiet. Jag når ju ut via den här, via mitt program, och jag har ju fått... det gynnar ju mig och det gynnar ju partiet.
Så den stora frågan är väl snarare så här, varför SD låt mig vara det. Jag är själv förvånad. Jag trodde de skulle klippa mig mycket tidigare. Så jag får ju svinga rätt vild. Och det kommer man ju väl också se om man gör liksom en, om man tittar på vad det är jag pratar om. För jag är ju väldigt kritisk mot Sverigedemokraterna och den här regeringen. Jag tycker den är alldeles för mesig i många frågor. Alltså, speciellt det här med de här, ja, men bensinskatt eller vad det nu är. Invandringen, vi kanske slår rekord med invandring nu i år. Vi får ju se hur det går nu, men... Men någonstans, så jag förespråkar ju en klasskamp. Och det är ju det här begreppet. Och det känner du ju säkert till om du gjort någon form av research på mig. Men jag är ju marxist i grunden. Och jag menar ju på att det finns ju en klass i Sverige som heter transferiatet. Som lever av offentliga transfereringar. Och som står i motsatsförhållande till. Eller som lever av de produktiva klasselementen i Sverige. Som är både liksom kapitalister och arbetare. Och den här klasskonflikten är egentligen central i svensk politik, och jag tycker inte det finns något parti som fullt ut tar ställning för de produktiva klasserna, plural. Och det är ju min kritik mot alla partier, inklusive SD. Och det vet ju SD om, och det har inte jag något problem att pika dem om heller. Nej. Men hade det varit S-kontrollerat media, hade du kunnat... Absolut. Alltså, jag skiter i, alltså, om du ringer och Aftonbladets vägnar, så lyssnar jag ju såklart också. Alltså, jag skiter ju i vems plattform det är, bara jag når ut. Problemet är ju att S skulle ju aldrig låta mig få kritisera det som de har gjort med Sverige. Och det är ju så är det med alla etablerade medier, att man publicerar ju aldrig... vad ska man säga, sanningen i sin helhet, utan allt friseras ju, allting blir ju ett narrativ. Och det är därför jag kastar tillbaka lite så här på dig, att men hur skulle det se ut om vi gjorde en granskning av hur Aftonbladets mediebevakning ser ut, och så att problemet skulle ju vara att jag skulle ju inte få säga sanningen. Det är ju det som är grejen, och jag tror att det är därför jag går hem hos allt bredare folklager, för att jag säger ju det som folk typ redan tycker, och det är väl det som kanske folk tycker är befriande i vad jag pratar om. Och jag skiter ju i de här jävla finfolket på Södermalm, Stockholm, alltså the usual suspects. De som faktiskt dikterar politiken, och de som är gravitationen i politiken någonstans. Jag skiter fullständigt i dem. Jag skiter i vad de tycker om mig. Jag vill få ut mitt budskap, för att vi behöver få en förändring. Vi behöver liksom rycka upp väldigt många samhällsproblem med rötterna på ett sätt som jag inte ser att något parti är intresserad av. Men fan vad jag drar ut nu på svaret här, men naturligtvis hade jag varit intresserad av att oavsett vilken plattform det är, bara jag når ut. Så. När vi har sett också, vi har ju kollat lite grann hur man pratar om olika partier. När det kommer till Socialdemokraterna där, så har ju uttalanden från dig stuckit ut. Jaha. Du har ju haft... du har pratat om Socialdemokraterna vid många olika tillfällen. Men det kanske främst är där man pratar om... hur man ska kunna stötta eller utsossarna i din kommun. Just det, kuppa dem. Ja, alltså jag är ju inspirerad där av Socialdemokraternas egna medlemmar som ju är gängkriminella i Botkyrka kommun. Och det här är ju också intressant. Jag menar, man skulle ju kunna tycka att Sveriges största tidning kanske skulle vara intresserad av att följa upp den storyn hela tiden och bara säga, går det egentligen i Socialdemokraterna i Botkyrka? För att det vet ju alla i Sverige, såvida man inte bara kanske läser vissa mainstream-medier, att Socialdemokraterna har ju problem med att deras fraktioner, jag ska inte säga att de infiltreras, utan snarare de allierar sig ju med kriminella element. Och det här tycker ju i alla fall jag är ett problem för demokratin och samhällsutvecklingen, om man säger så. Och då gav vi som ett tips på, man kan ju inspireras då av gängkriminella, hur man kan gå in i sin egen socialdemokratiska förening och helt enkelt ta över den, så som kriminella gjorde i Botkyrka, där de kuppade ut en politiker där. Ja, men du som inledde fallet, du vet säkert att Aftonbladet har ju varit ledande i all bevakning i just det här fallet.
Hur går det? Hur går det då? Vad har hänt? Vad har Socialdemokraterna gjort nu? Vad har de uteslutit de här personerna? Vad har de gjort liksom? Vi vet ju båda att de har ju inte, alltså, du kan ju, och i det programmet så säger jag också, du har ju kollat på programmet uppenbarligen, eller? För jag säger ju så här, ja. Lek med tanken att det var till exempel Jimmy Åkesson eller Ulf Kristersson eller Ebba Busch Thor, alltså man hade ju drevat skiten ur de partiledarna om det här hade hänt. Men Magda låter man ju vara. Och det beror ju på att även journalisterna har ju en klasstillhörighet och en politisk lojalitet som skiner igenom. Mm. Ja, visst. Sen finns det väl sådana problem i många partier. Sverigedemokraterna till exempel har ju använt medlemsutslutning som ett strategi i extremt större omfattning än något annat parti. Mm. Och, precis, men ja, borde inte sossarna utesluta igen? Man har olika sätt att se på det där med intern demokrati. Där det är inte bara som att man inte slutat de som har gått ut och visat sig vara nazister, utan även många, ja, det är de i många fall där man... Men du tycker inte att Socialdemokraterna borde utesluta gängkriminella då? Ja, självklart. Ja. Ja, och då borde man ju kanske följa upp det. Men fortsätt, okej, jag pratar om Socialdemokraterna och jag pratar om att det är ett problem att de är infiltrerade av eller allierade med gängkriminella. Det är väl lite språkbruk egentligen där som sticker ut lite grann, för du är ju spetsig där. Mm-hmm. Du pratar om hur du hatar Socialdemokraterna. Och varför hatar jag Socialdemokraterna? Du borde också hata Socialdemokraterna, men på riktigt, inte från ett plattfjant perspektiv. Exakt. Och exakt. De tjänar inget annat. Exakt. De är förrädare, termiter, parasiter. De hatar allt som är gott och bekämpar allt som är rätt och riktigt. Det är kaoset, eländet och fallet. De bryr sig bara. Ja. Ja, så är det. Så är det. Liksom, så är det. Och anledningen... Och det är... Motståndare för förrädare, termiter, parasiter. Är det... Ja, är det rimligt språkbruk, tycker du? Om det är rimligt språkbruk? Ja. Ja, jag hatar ju Socialdemokraterna från djupet av mitt blodröda hjärta med tanke på vad de har gjort med Sverige. Och det är vi många miljoner i det här landet som gör. Och om man inte gör det så kanske man ska kolla upp lite hur det ser ut. För jag menar, så här, och det är lite, nu kommer vi tillbaka lite till poängen som vi var inne på i början, att på Riks kan jag säga vad jag faktiskt tycker. Och vi måste ha fler plattformar där folket får komma till tals. Och inte bara liksom någon arg kommunpolitiker från Örebro. Och jag hatar ju socialdemokratin för att jag älskar... Alltså jag hatar ju dagens socialdemokrati för jag har... Såhär, jag hatar ju dagens socialdemokrati för att jag älskar vad de en gång var. Så. Och det är det jag menar med platt fjantperspektiv. För högern, de stannar ju vid någon form av skattekverulans. Alltså det är ju så här. De är ju typ bittra på sossarna för att de är kax. De är ju bittra på sossarna för att sossarna spöar dem på deras hela tiden. Jag avskyr socialdemokratin från ett rött perspektiv. Alltså för att de är förrädare. Och de är inte bara förrädare, alltså de är ju... ja, men som till exempel det som vi pratade om för några minuter sedan. Alltså de gör allianser med gängkriminella. Det är ett så skamlöst jävla genomruttet dekadent äckligt parti. Och vi måste börja prata om dem för vad de är. Det är vad jag tycker. Och det här är jag ju helt uppe med. Så. Och jag vet ju att många håller med mig. Och det är ju för att man undrar vad fan tog socialdemokratin vägen? Alltså vad är det de har gjort? De har sålt ut den svenska arbetarklassen på maktens altare. De har ju offrat allt det här för att vid öppna gränser och bara så här, noll kontroll. Och det enda som spelar roll för dem, det är deras egna jävla löner, deras egna jävla fallskärmar och det kortsiktiga politiska spelet. Och de har spelat en särställning i svensk politik. Och det skulle vara väldigt konstigt om du skulle kunna hitta någonting inom typ litteratur som berör svensk politik eller typ medial bevakning där Socialdemokraterna inte är det mest diskuterade ämnet, med tanke på att det är Sverige det handlar om. Och Socialdemokraterna har ju spelat en central roll och fortsätter göra det. Inte minst när det gäller alla de här samhällsproblemen. Och åter då till det här med språkbruk. Alltså, hur tycker du vi ska prata om de här problemen? För det är det här som är grejen, att vi har ju såna... Alltså, det här landet har spårat ur något så jävligt. Folk skjuts på löpande band. Och vi ska bara liksom bli helt avtrubbade och acceptera det.
Och jag pratar på ett visst sätt som man inte gör. Ja, men jag pratar inte som en överklasskärring från Södermalm som jobbar inom media. Det stämmer. Jag har ett annat språkbruk. Och jag kommer inte ändra på det. Nej. Men tror du att... Tänker du att det här är liksom den retoriken man använder för att övervinna meningsmotståndare? Det är väl ändå det som är syftet. Men vadå, har du fått för dig att målgruppen för Marcus Allard är Annika Strandhäll? Nej, men de som inte... Jag menar, målgruppen måste väl vara... Ja, alltså målgruppen är de produktiva klasserna, de som kastas på sopgården eller på soptippen. Det är ju de, alltså det är min målgrupp. De som inte kan uppleva trygghet i sitt land längre. De som kanske blir utförsäkrade, de som inte kan laga tänderna för att vi inte har avgiftsfri tandvård, samtidigt som vi typ så här öser miljarder på vad fan vet jag, tandvård för talibaner eller någon jävla konstverk någonstans. Alltså om man inte är flyförbannad över de här problemen, då har man, det är något fel i huvudet på en då. Eller så är det bara som så att man tjänar på de här problemen. Och det är ju det jag kommer tillbaka till gång på gång på gång. Det är en klasskonflikt. Och socialdemokratin har, precis som alla andra partier, på något sätt allierat sig med... Alltså, man tar ju inte ställning för de produktiva klasserna. Det är ju det som är min grundläggande... Varför jag startade ett eget parti så. Och varför jag inte är homie med någon av de här egentligen. Men hur tycker du, liksom, vilken retorik tycker du är lagom då, om vi säger så här, barn skjuts ju var och varannan dag. Alltså hur, vad, när tycker du, men du tycker det är att gå över gränsen och ha ett visst språk, hur tänker du då? Om jag ska se det från ett utifrån perspektiv, så tänker jag väl att hade någon riksdagsledamot i något parti twittrat något sånt där, då hade de ju förmodligen fått gå. Mm. Hur tycker du att man ska uttrycka sig då? Alltså, hur, alltså sätt det var samma situation. Jag frågar ju dig. Alltså, vad då utifrån ett perspektiv? Jag frågar dig. Det intressanta är väl egentligen om det här är en om du ser det som att det är ett framgångsrecept eller inte. Om det är liksom det sättet för att övervinna de som alltså, inte är på din sida. Ja, alltså jag uppmanar ju alla, verkligen alla, att kolla på mitt program och se hur jag uttrycker mig. Och jag är väldigt tacksam för att ni gör reklam för mitt program. För vi behöver bli fler. Och det är definitivt ett framgångsrecept att kalla en spade för en spade. Och hade ni i media gjort det, då hade mediasatsningar som Riks, Nyheter Idag, Fria Tider, Samnytt, you name it, då hade inte de existerat. Om ni hade pratat om till exempel invandringsproblemen så som man kanske har gjort i Danmark. Men man valde ju att inte göra det. Och då har vi fått en ny flora av alternativa medier. Och hade jag fått prata osensurerat i era kanaler, det är klart jag hade gjort det. Men det räcker bara med att höra hur du pratar om det här. För att du är ju liksom inne på så här, jag har ju ett så smutsigt språkbruk typ. Och det är spännande. Ni ska väl vara, vad fan heter han? Hjärta från Aftonbladet. Han Carl-Johan Hjärta, eller vad fan hette han? Men du tycker inte det här är spetsigt språkbruk egentligen? Du tycker det är mellanmjölk? Ja, vadå? Det är mitt språkbruk. Varför skulle jag ändra på hur jag uttrycker mig? Varför skulle jag anpassa mig efter... Att hälla politiska motståndare för förrädare, termiter och parasiter. Ja, vad fan är de då? Är de inte det eller? Är de inte det eller? Socialdemokraterna. Ja, är de inte parasiter på den svenska samhällsgruppen? Ja, det är inte riktigt min sak att svara på, känner jag. Nej, men jag frågar ju dig. Du undrar ju, alltså du tycker att det är problem att jag säger det, så då måste jag ju kunna ställa ett fråga tillbaka. Vad tycker Aftonbladet? Alltså, så här, det här är ju ett parti som... Jag har ju redan gått in på vad de har gjort. Det räcker med att öppna ögonen. Folk skjuts varenda jävla vecka. Och så ringer de upp mig och bara så här... Alltså, ditt språkbruk! Det är också så spännande. Så här, vad är ens scopet, typ så här, att... Vad är nyheten här? Har ni precis vaknat upp typ? Har ni legat och sovit i 30 år under en sten? Så har ni inte sett hur Sverige har blivit? Hur kan någon vara förvånad över att jag uttrycker en avsky över samhällsutvecklingen? Att jag är flyförbannad? Och att jag... vad är nyheten typ? Jag är inte censurerad. Nej. Ja. Egentligen.
Men skulle ni inte kunna köra en sån här AI på typ Sverigebilden och se hur AI beskriver Sverige? Alltså vilket språkbruk tror du AI skulle använda för att beskriva Sverige och samhällsutvecklingen? Vad tycker AI? Det skulle man kunna fråga. Vad tycker AI är ett rimligt språkbruk när barn skjuts till döds? Det skulle man också kunna titta på. Ja, det skulle man absolut göra. Mm. Här är ju inte AI som har tyckt så mycket, utan den har ju mer hanterat. Hur kommer det sig att det är just Riks som är så intressant att AI-granska och inte till exempel Dagens Nyheter? Riks har ju varit en ganska omskriven nyhetsförmedlare. Av er? Ja, av oss till det. Ja, precis. Ni skriver om Riks och sen så... Ja, okej. Okay. Mm. Jag skrev en artikel om Riks så sent som idag. Ja. Mm. Och då, men varför är det så intressant med Riks då? Vad är det som ni tycker är så spännande? Ja, men det är väl intressant att det är en så pass stor nyhetsplattform som ägs direkt av ett politiskt parti. Mm. Mm. Som också de facto sitter och styr landet. Mm. Och den bilden, den Sverigebilden de förmedlar är väl också intressant. Mm. På vilket sätt då? Alltså, det hade ju varit intressant oavsett resultat, tycker jag. Och det är väl det jag menar då, att varför tittar ni inte då på fler medier? Varför är det just Riks som är så himla... Nej, men det är som sagt, som jag säger, det sticker ut. Det finns ju inga annat parti som har en sajt alltså en YouTube-kanal med så många tittare. Det är ju ändå unikt. Mm. Och som kanske är så kritiskt mot Socialdemokraterna som de ändå är. Ja, nej. Det är väl också, jag menar, Dick Eriksson argumenterar väl för det på ett ganska rimligt sätt. Ja, jag vet inte vad Dick har sagt. Jag har granskat så har ju Socialdemokraterna suttit i regeringsmakt. Mm. Jag är ju liksom, vad ska man säga, jag hatar det ordet, men jag är ju konsult. Så jag sitter ju där och jag får ju säga vad fan jag vill. Och det kommer jag fortsätta göra. Och jag hoppas fan att folk tar, eller så här att socialdemokrater tar riktigt illa upp. Jag hoppas fan att de gör det. Jag hoppas fan att alla de här som har kört vårt land i botten tar riktigt jävla illa upp. Och det är liksom, mitt språkbruk är ju det sista de borde oroa sig för. Det här samhället är på väg käpprätt åt helvete. Det var ett av världens bästa länder. Se på vad fan har de gjort alltså. Och hur, ja. Och om jag liksom, om mina klipp når ut, vad visst, man kan ju tillskriva mig att jag är jätteduktig och har världens talang och sådär, men det kan ju också ha att göra lite med hur de här partierna har skött landet. Varför har de, och också hur media har beskrivit de här problemen. Så. Eller inte beskrivit problemen kanske. Men vad intressant samtal, hörde du. Ja, verkligen. Mm. Jättestort tack för att du tog dig tid. Tack själv, Viktor. Jag är väldigt nöjd med dina svar. Jättetack. Ha det fint, Marcus. Vi hörs av. Ja, det gör vi nog definitivt. Ha det bra. Hej.